Hur känns det? Jag vet inte. Alltså, jag är nervös, jag är nervös, jag ska vara ärlig. Men... Ja. Det är bara Bard jag tänker, du vet. Nej, men jag... Alltså, jag tror, alltså men... han är Sveriges Simon Cowell, okay? Jag vet, men... Ja, alltså, du vet själv hur jag... Hur du, alltså, dina framtiden brukar vara. Jag heter Celeste Domingos och jag är 23 år gammal. Och jag ska sjunga idag. Och jag har här min lillebrorsa som stöttande. Som stöttande? Man säger inte stöttande, vad du med? Som stöd. Som stöd. Så. Ah, så. You got this. Okej, jag är riktigt nervös nu. Nu. Alltså nu. Jag känner verkligen. Det är stress. Celeste! Ja! Dags att gå på scen. Redo? Redo. You don't do it. Redo. Just do it. Just do it. Kom igen. Krama om din brorsa nu. Nej, ni ska inte skicka ut mig väl? Jo! Jo. Nu är det. Det är lite det det går ut på. Yeah. Är du redo? Men du gör det här nu. 100%. 100%. 100%. Hur är det? Från hjärtat. Okay. Kom igen nu. Kör! Kom igen. Kom igen. Hej allihopa! Hej där! Hej. Vad heter du? Jag heter Celeste. Varifrån kommer Celeste? Alby. Från Alby? Botkyrka. Har du lite Botkyrka? Berätta mer om din bakgrund, Celeste. Och kom in på musiken? Det var genom att... jag pluggade till sjuksköterska. Och jag hade alltid musiken där i baktanken. Men jag vågade aldrig ta det där steget. För jag fick alltid höra att... Försöka med musiken. The road is hard. Det är jättesvårt. Men min lillebrorsa har alltid varit den där som bara... Alltså, om du brinner för det... Don't let anybody tell you something else. Don't let anybody tell you something else. Musiken betyder allt för mig. Jag kommer ihåg den delen av livet då musiken inte var en del av mitt liv. Då gick man runt och hade ångestfyllda dagar och tråkiga tankar. Tills då min lillebrorsa verkligen bara, alltså step up, ta tag i det. Sen dess så vet jag att det är musiken som pumpar mitt blod. Tänk om du får dem alla alltså, att stå upp. Det hade varit gåshud alltså. Gåshud. Gåshud direkt. Det betyder allt för mig att få stå här idag. Och min lillebrorsa har otroligt stor del till att jag sitter här. Vi är ju bästisar och förstår varandra. Jag är otroligt stolt över henne. Jag kommer alltid vara det. Jag står här genom honom. Alltså han har stöttat mig hela vägen. Så att... Det är ni två som kör ihop. Det är vi två. Så jag hoppas hela publiken är med. I hope you guys are here. Det ska bli spännande att se hur det går här. Så varsågod, scenen är din. Thank you. A cutie pie. Who stole my
brorsa. Hur är din brorsa som läst? Ja, nu kommer tårarna också. Hur känns det? Hit med din brorsa! Hör, gå in och krama om henne. Gå in och krama om henne nu. Kom in! Kom in! Kom in! Kom in! Hörru du, kom in ett tag! Du har jobb som talangscout. Du hör talang, va? Nu ska vi ta hand om dig. Kom fram med dig. Du har inte hur rädd jag var att se dig. Det ska du inte vara. Inte med den rösten. Alltså, med det, så här. Jassen, gospel, hiphopen, allt sitter som gjutna för dig allihopa. Din röst är ett instrument. Den är så jäkla snygg. Och det sitter som gjutet, alltså. Det är lugnt. Din framtid är lugnt. Oh my gosh. In i studion är det bara. In i studion är kung. In. Jag har exakt samma relation med min lillebror. Han är mitt allt. Det är han, förlåt jag blir lite... Det är han som tror på mig. Jag tror på honom. Det här är så fint. Det här är så viktigt. Du är så grym. Och jag blev bara jätterörd av dig. När musiken inte var del av mitt liv. Jag hade så... Han var den som bara... Kör hårt. LaGayla, what did you think of the picture? Can't say anything, keep going. Celeste, här blir ju... Vi kan ju inte fortsätta göra programmet om det ska vara så här. Vad har du gjort med oss? Alltså? Ska vi rösta allihopa? Ska vi alla säga samtidigt vad vi tycker? Eller? 1, 2, 3. Ja! Då betyder det. Se på Julia! Oh my God. Kom!